Se över dina element. Ger elementen dåligt med värme? Är elementen varma ned till men kalla upp till? Låter eller knäpper dina element? Om svaret är ja på en eller flera av frågorna ovan behöver du se över dina element och kanske lufta dem. Följ stegen för att säkerställa att dina radiatorer fungerar optimalt. Steg 1. Kontrollera om du har ett rörs- eller tvårörssystem. Vid ett rörssystem blir elementen svalare ju längre bort i slingan de befinner sig, medan element i ett tvårörssystem har jämnare temperatur. Ett svalare element kan alltså bero på att du har ett ettrörssystem. Gör så här för att se om du har ett ettrörs- eller tvårörssystem. Kontrollera så att radiatorn är varm. Stäng termostaten helt. Vänta en stund och känn efter så att radiatorn verkligen är kall. Känn på röret som går upp till kopplet. Om röret är varmt är det ett ettrörssystem. Men om röret har blivit kallt är det ett tvårörssystem. Steg 2. Kontrollera så att termostaten är inställd på rätt värme. Steg 3. Säkerställ att basvärmesystemet verkligen är igång som det ska. Se över din värmekälla för att se så att det inte är där problemet ligger. Steg 4. Luftelementen. Du behöver en elementnyckel och en handduk eller ett glas. Stäng av cirkulationspumpen för värmesystemet. Lufta samtliga radiatorer. Börja längst ner i huset. Öppna luftningsventilen. Håll en handduk eller en mugg under. Vänta medan luften pyser ut. Elementet är färdigluftat när det börjar rinna ut vatten. Skruva åt ventilen. Sätt på cirkulationspumpen igen. Du kan behöva upprepa processen några gånger, då det kan ta flera veckor innan du har blivit av med all luft. Steg 5. Fyll eventuellt på systemet med vatten. När du har luftat elementen kan det behövas mer vatten i systemet. Du kan enkelt se om det behövs mer vatten genom att kontrollera tryckmätaren. Rätt tryck är vanligtvis 1-2 bar, men beror på hur ditt värmesystem är utformat. Om trycket är lägre behövs det fyllas på med vatten. Behövs mer vatten vrider du på påfyllningsventilens ratt. Stäng den när systemet har rätt tryck på ungefär 1-2 bar.